Tjena. Idag tog vi en liten tur på landsbygden och åkte förbi Strömsholms slott. Och det här är ju ett riktigt gammalt ställe. Det är lite utöver det vanliga faktiskt. Det är ett kungligt slott. Och här är ridskola och djursjukhus och allt möjligt här. Här har hästar alltid betat på Strömsholms marker. Gustav Vasa, han anlade en hästgård här. Ja, en kungsgård med inriktning på att föda upp hästar. Och det var på 1500-talet. Och ja, det kungliga stuteriet växte under 1600- och 1700-talet. Och arméns rid- och körskola utbildade officerare här på Strömsholm under åren 1868 till 1968. Och idag är då Strömsholm en centrum för ridsport. Ska vi gå in och titta lite grann? Vi kommer inte in i slottet, men vi kan gå runt och titta lite på omgivningarna här. Är det fint? Det här tycker jag om när de har klippt så här och så lämnar de mitten till att växa vilt till våra insekter. Jag såg att det är en fjäril som flyger runt där. Det var riktigt fint, vackert och fint faktiskt. Enligt en skröna så fanns det en ek strax utanför slottets borggård i början av 1600-talet. Och på en stenbänk under eken satt ibland änkedrottning Katarina Stenbock. Hon hälsade på bygdens folk och gav den råd. Änkedrottning Katarina var Gustav Vasas tredje gemål och drottning. Hon bodde tidvis på det gamla slottet fram till sin död 1621. Fram till våren 2006 fanns en gammal med järnband stadgar ek fortfarande kvar på den här platsen. Men en natt i maj så kollapsade den och föll ner på marken. Och när stammen och kronan tagits bort blev en rund stenbänk synlig. Strömsholms slottsförvaltning och Statens fastighetsverk beslöt då att plantera en liten ek från slottets omgivningar i en ny växtbädd på samma plats. Och våren 2008 så planterade kronprinsessan Victoria den här nya eken som är framför oss här. Det som är här då är väl rester ifrån den gamla eken. Jag ser att den anställde trädgårdsmästaren har fullt upp med att klippa gräset här. Ja, det här barockslottet som vi har framför oss då, det uppfördes 1669 till 1681 då, med riksänkedrottning Hedvig Eleonora som byggherre. I källarvåningen finns rester av Gustav Vasas borg uppförd i slutet på 1550-talet. Och slottet var ursprungligen täckt med rödkärat spåntak. Och putsfasaderna var liksom idag ljusgula och vita,
Socken i Roslagssandsten har varit rödfärgad. Men först på 1730-talet så påbörjades inredningen av slottet under drottning Ulrika Eleonora, den yngres ledning, och med Karl Håleman som ansvarig arkitekt. Och 1734 till 1741 så inreddes då slottskapellet i vindsvåningen. Från 1868 så disponerade arméns rid- och körskola slottet, och de kungliga gemaken utnyttjades då som förläggning och mäss. Och i bottenvåningen var det kulturhistoriska mest betydelsefulla rummen undantagna som museum. Användes dock flitigt i samband med fester. Arméns verksamhet vid Strömsholm upphörde 1968 och då hade man redan lämnat slottet 1960. Slottet har idag restaurerats och är museum. Tyvärr så är det stängt just nu. Det är inte turistsäsong när vi är här. Och bottenvåningen då, den ska visa den kungliga våningen i rokoko från åren kring 1770. Och möbleringen är, ja, det följer inventarium från 1816. Ja, det var kul att komma in, men som vanligt när jag besöker ställen så är det stängt. Ursäkta om det brusar lite grann, men det blåser rätt friskt här. Tack ska ni ha för att ni följde med mig på den här lilla titeln på det här mycket vackra slottet. Gillar ni det här klippet så tummen upp och prenumerera, så gör ni mig riktigt, riktigt glad. Får ni ha det så bra, då syns vi på nästa ställe. Hej då!